ringer ju till Filip. Ja, vi är tidigare än alla andra. Vi brinner väga greven. Ja. Ja, det är bättre på varje tid. I ljusskenet från samlingslokalen droppar regnet stämningsfullt i dammen. Innanför dörren möts vi av ett glatt leende och varmt välkomnande. Det är Maria. Hon sköter det praktiska med registrering och passlottning för dagen. På det uppdukade frukostbordet förser sig var och en med önskad dryck och tilltog. Ett trivsamt chatter sprider sig i lokalen. Det angivna klockslaget för gemensam samling och genomgång närmar sig. Kalle håller genomgång med dagens viktigaste gäng. Hundförare, passutställare, eftersöksjägare och vilthanterare. Detta glada gäng som tillsammans med en otrolig organisation borgar för bästa möjliga upplevelse och resultat för dagen. God morgon! Välkomna till Johannes hus och dagens bevegungsjakt. En av årets stora höjdpunkter för oss här. Jag hoppas att det kommer bli en av era stora höjdpunkter i er jaktliga år också. Kalle! Jag vill också passa på att säga hjärtligt välkomna till Johannes hus, till våran stora dag som man säger. Det vi kommer göra idag, det vi kommer jaga två drev. En på förmiddagen och en på eftermiddagen. Och däremellan kommer vi ha en lunch här inne i galleriet där vi hade frukost också. Ni har allihopa dragit en lott. På den lotten så är det passnummer, det är passutställare och så vidare. Och passutställarens bil och så vidare. Väl uppe i pass så vill jag att ni först och främst orienterar lite om vad ni har säkra skjutriktningar helt enkelt. Vad ni har bra kulform, vad har passgrannarna och så vidare. Perfekt! Men då så, då kör vi väl uppsittning. Efter en klar och tydlig genomgång och utdelat PM är förutsättningarna glasklara för varje deltagare. På vårt första pass är det Filip som ska hålla i bössan och jag jagar med kameran. Denna dag kommer att återspeglas via film från våra pass och från ett par hundförare som gentilt ställer upp med att försöka föreviga lite ur deras synvinkel i drivet. Nu ska vi gå ut i ett jättestort vassområde på Johannes hus uppe i Blekinge. Så får vi se vad det kan ge under dagen. Mr. Roger står på pass någonstans och fryser förmodar jag. Och vi lär väl bli blöta men kommer inte frysa. Så får vi se. Tjingling! Det är alltid med stor nyfikenhet och anspänning man smyger fram till ett pass man aldrig varit på. Då vi inte i förväg vet vad för pass vi hamnar på sitter kikarsiktet på bössan. Men det lilla aimpoint-siktet finns givetvis med.
Det relativt korta skottavstånden och skogstätheten gör att Filip ganska omgående beslutar sig för att byta till aimpoint. Kalle och Joel till Hampus. Kalle här, Joel här, kom. Ni hörde att det är bra att köra igång. Jajamän, jag har släppt. Perfekt, fullt hus nu. Ja! Jag hade uppfattat att jag hojtar så kanske du hör mig. Ja, då är vi i linje. Men då kan vi börja jobba oss neråt. Så behöver vi inte gå längre bort i alla fall. Skogen idag. Ja. Det går bra, det är full fart här uppe i skogen. Det skäller bakom er i alla fall.
Har ni kommit fram till vems drev det var och vem som tjuvar? Det var Halles hund som började skalla. Sen kom Magnus Koppelhund och hängde på den, va? Och din då? Mina är 400 meter upp i skogen längre upp, va? Så de koppeljagar inte, menar du? Nej, det gör de faktiskt inte. Nej. Var det en galt? Alla vildsvin är lovliga för dagen, förutom hondjur, med en levande vikt på mer än 70 kilo. Skjuter man en hongris över 70 kilo så utfaller en bot på 10 000. Detta är ingen fällavgift, utan ska ses som ett böter för att man har gjort fel. Markägaren vill helt enkelt inte att produktiva sugor fälls, och vill på detta vis försöka stävja felskjutning. Jag hade en hel del vid bilarna, men sen har jag lite dött ut. Det går bra, nej det är lugnt. Vad har vi släppt för hundar idag? Det är Porterrier och Spaniel. Ja. Av rådjur är kid lovliga för dagen. Kom här då! Vi vet ju att revet är slut nu. Den in i bilen. Så, kom här. Ja, det var första drevet avklarat i här på Johannes hus. Jag fick skjuta en gris och så åtta grisar sammanlagt. Och två rådjur. Och en mård. Och en mård. Men den hann jag inte med. nej, det är väl bara väldigt händelserikt. Mycket hundskall och mycket smällar. Det ska bli roligt att höra hur det har gått för alla de andra. Men jag fick ett läge rätt så snabbt på en årsgris. Sen kom där en vuxen gris. Som vi såg här nere i kärret. Och pappa sa att det är nog en galt. Så jag hann aldrig säga att det var en galt. Jag tänkte att det är så jävla roligt ska han inte ha att jag ska betala för att det inte är en. Hade jag fått sett den en gång tidigare så hade jag nog skjutit. Men det var jäkligt kul. Ja, den sprang ingenstans än. Jag tror det var med ett ventilationshål. Han kom därifrån eller? Kom där. Ja. Varför det är väl ingen som är inne? Hoppar ut du med? Det var en liden en. 308 SST. SST har vi gjort. Jag tror som så stor. Jag får det här en rätt så stor. Nästan bara de andra identiteterna. De säger stor röd när man kommer. Du har fått tre stycken. Jajamän. Jävla tur. Det är gott. Grattis. Tack. Ja, det var rätt och kul. Ja, visst var man. Hur mycket vilt har du sett? Jag har sett 10 grisar. Fy fan, ja. Men de gick ju grannans. Det är ju inte mer än 50.
meter mellan så de gick upp till han där. Ja. Jag sitter alla hans djur. Och han har skjutit? Fyra. Fyra grejer? Ja. Det är så. Vad säger du om Nisse har skjutit någon? Ja, det vill säga. Jag tog 30 grisar. Bara grisar. Ja. Men de var stora. Är såna dyra? Ja, de var för dyra för mig. Han har sköt fyra där, så jag stod så på dem. Vad sköt det? Ja, en sån liten gris. Du får den och jag får den. Trevligt. Grattis alla. Så mycket grisar. Ja. Ni då? Jag får den. Jag hade, vad fan hade jag? 8 grisar vid sitt. 2 rådjur. Och en mord. En snabb summering. Vi hade gott om vind som gick norrut. Med denna vinden som gick om norrut och västerut. Så de som satt i norr hade nog rätt så skoj. Det ligger 64 vilt än så länge. Och sen har vi lite leta efter, så vi räknar med att komma upp strax under 70 första dygnet. Så tycker jag absolut acceptabelt. Då har vi ätit lunch. Och nu har jag stått och filmat Filip på första passet. Och dagens andra och sista pass är det tvärtom, så att jag ska hålla i bussan och Filip får filma. Så får vi se. Det står 1-0 nu till Filip. Vi får se om jag kan utjämna i alla fall. Till min glädje blir även pass nummer 2 ett skogspass. Jag tycker det liksom ligger mer spänning i luften när man får vara mer på hugget hela tiden och veta att vilt helt plötsligt kan dyka upp inom skottavstånd. Då får lejkan ligga i fodralet istället i väntan på öppnare pass. Precis som i första drivet börjar det smälla hos olika passkjutar innan hundförarna ens hunnit släppa sina hundar. Fem hundar är lösa och vi ska upp här. Tyvärr har vi en järnväg bakom oss. Vi får väl hoppas att vi hinner in en bit innan vi vet när tågen kommer. Och så har vi lite tätningar här inne och en bra bit fram här inne i vårt område. Vi är det södra området, vid 4 hundförarområde, ligger en kraftledningsgata. Där som är jättemycket pass, helt belamrat i hela kraftledningen, och upp dit ska vi. Andra sorten. Han kan ju vara påskjuten. Han kan vara påskjuten. Jag vet inte. Han kan ju vara. Nej,
frambenet av. Ja. Detta är resultatet av effektiva hundar och hundförare. Ett skadat vildsvin som vänt in i såten igen. Hundarna har fått kontakt och ställer vildsvinet. Och hundförare tar sig snabbt in och avlivar det skadade viltet. I dessa situationer är det viktigt att hundförare med erfarenhet sköter detta. Ofta är det alldeles för riskfullt att använda bössan. Hund eller hundar är ofta väldigt nära. Den har inte skadat den. Ja, ta den! Min blick vandrar fram och tillbaka mellan trädstammarna i väntan på någon rörelse. Hampus drar fram vildsvinet till en mer lättåtkomlig plats. Vi har nu stått på pass i drygt 2 timmar utan någon skymt av något vilt. Hundskallen avtar och vi släpper lite på uppmärksamheten. Ska vi inte lyckas se något vilt från detta passet? Så uppmärksam var jag. Det var ingen skjutbart vilt, men man blir likväl snopen när något vilt lyckas smyga så nära in på en innan man reagerar. Drivet är slut. Det är bara att packa ihop och bege sig mot bilen. Med en summering av drygt 100 fällda vilt är det bara att känna sig hedrad att få medverka på en sådan jakt. Så hörni, en lång dag ute i skogen till ända. Stort tack till alla skyttar som har valt att spendera den här dagen hos oss. Det har varit ett nöje att ha er här. Vi avslutar med att spela för viltet. Och då börjar jag med dovhjorten. Och sen följer jag det med vildsvinet och avslutar med räven. Tack för idag! Nu idag, återigen, är Filip och jag på väg till Johannes hus.
Idag är både Amanda och Viktor med för att filma. God dag igen, ja. Fortfarande bra. Absolut. Ja, härligt. Vi är 12 passkyttar som alla känner varandra mer eller mindre på något vis. Mm. Lovligt vilt för dagen är samma som föregående jakt. God morgon och välkomna. Planen är idag att vi ska försöka hinna med 4 drev. Vi har ju inte så direkt ljuset med oss idag. Det är inte många soltimmar, men vi gör så gott vi kan i alla fall. Hur stora är de här områdena vi ska driva idag ungefär? Kan det vara en sån här sol? Vad kan det vara? Allt från 50 till 100 hektar, ja. Kanske i snitt. Det är rätt så lagom. Ja. Nej, 12 skyttar så rätt, känns det rätt så lagom. Sådana. Precis. Hur många hundförare är det ungefär? Vad är det då? Det är 4-5 stycken är det. Så ja. Det. Men det behövs inte mycket mer på sån här jakt. Dagens första pass är ett ganska trångt skogspass med röjda skottgator. Amanda får syn på tomhylsor på marken sidan om deras pass. Det verkar lovande. Förutom några korta drev på rådjur har det observerats 3 stycken kronvilt och 1 älg. I övrigt händer det inte mycket i detta drevet, så hundförarna strålar samman och såten bryts. Ett skapligt fällhorn av älg blir resultatet av detta första drev. Du måste ha med det glada hundförargänget. Tysta hundar, men vi är glada i alla. Ja, precis. Någon får skälla. Före liv. Ja, det är jag rätt bra på. Har du fått kaffe, Viktor? Ja, men. Så hörde älgen. Han tystade att jag skott. Står det igen, men. Inte kliva ner på kommande. Så aldrig. Så aldrig. Vi ska ändra om lite i bilarna, men jag ska ha Roger. Ni kör med efter min bil istället. Det är den. Det är den, ja. Och sen så tar vi en ifrån Antti. Både Filip och jag har en järnväg bakom oss. Det känns väldigt obehagligt att det ska släppas hundar in på den. Men jaktledningen har koll på vilka tider tågen passerar och det ska nu dröja någon timme innan nästa tåg kommer.
drevet har inte pågått länge innan ett rådjur visar sig. Ytterligare rådjur. Och ett till. Så där bryter vi andra såten för dagen. Nu har vi sett mer vilt här i alla fall. Tre stycken rådjur. Nu blir det lite lunch. Och nu gör vi det som vi är bäst på. Äter. Det visar sig att det observeras flera rådjur, två gäng vildsvin och en räv i det gångna drevet. Trots att inget vilt blivit fällt ännu så är stämningen på topp. Kalle och Max serverar en delikat korv med tillbehör som låter sig väl smakas av alla. Jag tycker vi kör väl uppsittning om alla mätte belåtna så hoppar vi upp. Det blir en blöd snitslön. Följ det in, vinkla 90 grader, kommer ut kraftigt, så går man en höger, två vänster. Så kommer man till det vänstra tunnet, så går den sista man går bort på andra sidan. Efter en klar och tydlig passfördelning bär det iväg mot pass nummer 3. Även Filip får ett pass längs kraftledningen. Han och Johnny har dock utgått från ett annat håll. De är vackra, de där rådjuren. Gick det ut där, Rickard, eller? Nej, var brungris. Ja, jag anar det.
har vi vildsvin inne. Ja, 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 ja! Ja, då bryter vi tredje såten och det har väl gått bra, det har smält. Det har nu smält 10 skott. Och jag har fått skjuta en gris. Så det var jäkligt kul att det lösnade lite. Man har sett 5 grisar och 1-2 rådjur som står där och tittar. Så vi... Vi ska skynda oss och samla ihop grejerna och ta en sista, fjärde set. Över Johnny lyckades fälla en av årsgrisarna när de passerade honom. Ja, sen gick den en bit bara. Då bryter vi såt nummer 3. Nu ska vi återsamlas bort vid kraftverket och jag vill säga om vi hinner såt nummer 4. Nisse har också haft jaktlycka och fällt en årsgris. Vi kör samma bilar och ser om vi tar vi en sån till. Det borde vi hinna med. Det bör kanske inte bli att vi hinner gå så noga, men vi hinner i alla fall börja. Så det är lika bra. Kör. Sen den är som en liten äng kan man säga. Ja. I kanten på ängen där mellan den eken och där står ett torn. Ja. Så ni ser det när ni kommer ner. Ja. Det är bara torn där. Du gör vi. Dagens sista pass känns perfekt. Likt ett timglas vetter ängen mot skogen som ska drivas. En räv slinker förbi. Ett vilt jag oftast önskar mig pass. Förlåt, kanske en gärd här på väg åt till kanske rakt söderut. Benen. De gick nog söderut tror jag. Nej, det gjorde de inte, för de gick upp mot åkarna.
där vid Magnus. Ska du vara beredd, Roger? Pelle? Jag har sett den här lilla kraftledningen i söder. Pelle? Ja, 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 ja. Svina ut mot åkern. Jo, så är nu då har vi kanske mer tid och lite av. Så jag tycker att vi gör så här att vi bryter den såten och snabbt och effektivt. Bara kämpa sig in. Vi bryter den såten. Max, du hör det också. Vi bryter nu så att vi skyttar den. Ja, det uppfattar. Så, då bryter vi såt nummer 4. Vi hann faktiskt med en fjärde såt idag. Nu börjar det bli lite skumt här, men för min del så blev det lyckat. Förutom rådjur kommer faktiskt hind och kalv av dov. Och på grund av förbjuden skottvinkel där så fick jag skjuta lite snett framifrån, men det gick bra. Mycket trevlig dag. Lite mindre jakt idag jämfört med förra gången vi var här uppe, men det blir gemytligare. Vi har liksom mer tid att prata. Vi är 12 skjutare där plus vad kan det vara, 8. Jag har inte riktigt koll, men ser vi 8-10 medhjälpare och organisatörer. Så att det blir ett mindre gäng och det blir lite mer personlig kontakt då. Man kan diskutera vad som har hänt och vad som har synts mellan dreven. Återigen, mycket trevlig dag. Då kommer det två rågor där och ska in i såten igen. Hur gick det för Filip då? Summera denna dagen är jag har fått jaktlycka och skjutit en gris. Och jag är jättenöjd över det. Det blev skitbra. Självklart kan man ju skjuta mer vilt, men så länge man får se någonting så tycker jag att då är det inte farligt att stå på pass. Och vi har sett djur nu och det har skällt och hundförarna har skrikit och det har varit full action och de galt och allt vad de har sagt. Så. Nej, man ska nog vara jättenöjd över denna dagen. Men nu ska vi skynda oss ner och in med grejerna så ska vi ha en liten parad. Så vi ses på paraden. Det hände direkt. Ja, stort tack för idag. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack själv. Ja, tack. Nej, då. Tack så mycket. Nej, hörs. Tack så mycket.